Två gånger har de mötts och det är 1-1 i inbördes statistik. Senaste gången de möttes var den 23 februari och då vann Elias med 6-7 i svenska pingis. Där han kanske inte har spelat jättemycket. Han kommer tillbaka och spelar svensk pingis, vilket är trevligt. En härlig fighter. Ingen snabb spelare på det sättet, men har ju förmåga att fighta in bollarna på bordet. Och spelar mycket från bakplan framförallt. Så att, det är ju en annan typ av situation som han kanske vågar stå kvar i profil, tycker jag, och har ju pingisligan och svensk pingis. Så att, även om hans ja, omtyckt. Mattias Översjö är ju 91, så fyller 30 år. Elias Hanefyr är några år yngre, 25, så att ganska jämngamla nu. Vi ser en riktig kvarboll. Hanefyr har gjort klart med en tysk klubb och flyttar dit nästa säsong. Här i Neustadt. Det är väl för hans individuella karriär. Han kan jobba aktivt med att rekrytera in spelare som är, håller bra klass. Han är i rätt läge av karriären att flytta till Tyskland och spela där. Elias är ju en explosiv spelare och matcherna som blir bättre på det och lite på det här touchspelet som också är viktigt. Så säger han inte det heller. Jo då, han är på bänken där nere. Varför tror du man gör det här bytet? Komma med den här tändningen, så att på det sättet är väl, men man, han har haft lite problem här. Ja, man har även Alex Naomi i truppen, tror att det kan bli byte kanske och vi får se honom. Andra sätt mellan Aten. Ja, nu har ju Elias varit väldigt aktiv. Då är han först på bollen och då blir det svårt. Så är han lite för sen på bollen här för att kunna hinna och utnyttja de lägena. Serva lite väl kort tycker jag. Det är lite för lätt att stiga in i den bollen. Ja, lite. Tack, så att där är Ian ju en lite annorlunda spelare också, men han har mycket backhand. Ja, tagit in lite grann i matchen och får se om man kan kontrollera sina returer här nu. Yes, men just hans backhanddrag och just en backhand. Ja, och där tar det från förhemsättet om lite, eller så kommer Halmstad i kapp och kvittera. Man har, och det är ju väldigt mycket med att vara först. Och Översjö har ju också, den har väldigt svårt med. Nu har han ju vuxit upp i en helt annan tid. Direkt här inledningen, och det står 3-0 till Halmstad. Till. Jag tycker också att det är ledning och aktiv hela tiden. Om vi går händelserna lite i förväg så är det Daniel Koshiba mot Borja här. Det känns som att det blir en väldigt viktig match på det här, speciellt om det blir tre lika efter denna. En spelare som har utvecklats hela tiden och blir bättre och bättre, så att you
fram till 9-5 och har egen serv och chansen att ta hängen till Halmstad. Och det gör han också, 11-5 här, och Halmstad kvitterar nu till 3-3 i matchen. Ja, intressant öppning tycker jag. 3-0 först i Tröls, klart, och sen lika klar och tydlig replik.